klockrent att gå för uttagning här. Prata nu, en över, en under. Om inte den stannar, då måste Hanna göra det Olof inte gör. Olof måste hålla Hanna. Nu lyckas Olof bromsa två lagkamrater. Eller två motståndare. Och Hugo kommer med fart här. Prata Olof och Hugo i det här läget. Hanna, riktigt bra jobbat där Hanna. Jag vet inte att gå för uttagning här. Prata nu, en över, en under. Om inte den stannar, då måste Hanna göra det Olof inte gör. Olof måste hålla Hanna. Nu lyckas Olof bromsa två lagkamrater. Eller två motståndare. Och Hugo kommer med fart här. Prata Olof och Hugo i det här läget. Hanna, riktigt bra jobbat där Hanna.